TV-tittare, vi har kommit över en TV-tablå. Den som de rödgröna hade tänkt införa om de hade vunnit valet. Eftersom informationen kommer från WikiLeaks så är jag förhindrad att kommentera tredjepartsuppgifter. Men jag kan möjligen återge tablån här. Under eftermiddagarna så skulle det bli gamla repriser som vi har sett och hört tidigare. Funkar inte då, kommer inte att funka nu. Programmet Cityakuten heter det, har fått utgå eftersom så många vårdcentraler har lagts ner när Socialdemokraterna kom till makten. Klockan 17.00 så kan vi se TV-programmet Efterlyst, det är en repris. Socialdemokraterna söker en ny partiledare och en belöning utlovas till den som kan ge spaningsuppslag. Du kan också ringa till en tipstelefon om du tycker du har upptäckt någon spillra av deras politik. Klockan 17.30 så kan ni se Antikrundan. Det är direkt från Lars Ohlys presskonferens på Café Marx på Söder. Ja. En direktsändning från Café Marx på Söder. Södra Bergens balalaikor underhåller. Klockan 18.00, Vilse i pannkakan. Traumatema för TV för en ännu oförstörd generation. Klockan 18.15 kan man se Görans magasin. Göran Persson recenserar Socialdemokratiska partiet från sitt gods. Producent är Erik Fichtelius. Klockan 18.30, språka på Socialdemokratiska. Unga örnar får lära sig rätt ordval. I dagens program så behandlas områden som att istället för samhälle heter stat och att valfrihet är att slippa välja. Klockan 19.00, toppmodell. Idag så deltar Per Nudel, Veronica Palm, Sven-Erik Österberg, Mikael Damberg, Lena Sommerstad och Thomas Östros. Klockan 8 så kan ni se Lyxfällan. Teamet besöker nu Lars Ohly vars parti länge levt över det ekonomiska utrymmet. Lyxfällan sanerar deras budgetmotion. Klockan 20.30, Blame Factory. Interiör från utbildningen för blivande partiledningar i de rödgröna partierna. 21.00, inaktuellt. En halvtimme högläsning ur det socialdemokratiska partiprogrammet. Klockan 22, Uppdrag förvanskning. Ett program där Ibrahim Baylan lägger saker och ting till rätta. 23.00, Grannfejden. Morgan Johansson och Thomas Östros bråkar om vem som bär skulden för valförlusten. 23.30, Damberg flyttar in. Mikael Damberg flyttar in hos valberedningens Berit Anno. Och vid midnatt så kan vi se TV-programmet Lost. Ett nervkittlande drama från Sveavägen 68.